Hänger med då? Byggt 1969. Titta. En gammal slöja. Men där. Är du med? Nej. Varför? Jag ska pranka det här. Nej. Nu ställer du längst till så. Alltså. Får jag? Nej. Kan vi göra testet? Jag tror att du går på den här. Den är för smart för dig. Jag går till nästa porta. Hänger med då? This used to be here before this current building was built in the 60s.